då så lämnar vi ett regnigt Halmstad för en resa upp till Härjedalen i mars månad. Ja, då har jag kört 42 mil idag den 18 mars. Och det var en läkare som höll på att flyga in i rutan. Jag ska strax stanna vid Frykensjöarna och ta en liten paus och äta lite grann. Och där ser ni en skylt på Mora. Jag har väl cirka 2-3 mil kvar då till Frykensjöarna och min lilla lugn. Och vädret, som ni ser, ingen snö. Och halvmulet, men inget regn som väl är. Så där ja, då blir det en liten fikapaus vid det här bordet här borta. Ja, så här ser det ut på Vasaloppsstarten den 18 mars. Det är fortfarande lite snö kvar. Vi har svängt av, då har vi 5 mil kvar till Funäsdalen. Tänt på snöskorna och här går vi lite här neråt som vi ska gå. Helt lätt att gå med snöskor. Oj, sjunker jag. Det är någon 70 cm snö här. Ganska löst. Ja, då gäller det att hitta spelplatsen. Så här ser det ut. Om man tittar runt om. Och, jag hoppas att hitta lite, kanske någon fjäder, framförallt spår efter vingarna och fötterna, men det är ganska skarigt här ute på isen, så vi får se hur det går. Jaha, då har jag hittat spelplatsen och den ligger här framför mig, 20 meter ungefär, och förhoppningsvis så ska vi kunna få ut orrarna här imorgon. Vi backar lite så ser det ut så här med mitt tält. Det blåser lite granna. Jag håller på att förankra det lite granna så att det ska stå. Krypa in här i natt och sova lite granna. Så att här har vi snöskorna och väskan. Och jag har slängt in lite grejer i det. Så att det ska nog bli bra. Som sagt var. Ja. Det är minus 3 grader. 4 grader var det förresten här uppe. Det ligger uppe på en mur här.